Nueva valla, skidorna. Se. Belagret ska vara glansigt och det är lite strukturer där också, men väldigt belagret ska vara väldigt fint. Och jag borstar de här skidorna och så jag sicklar av dem. Många folk vet inte vad en sickel är, men jag kan visa er vad det är. Här har vi en mitterskorpa som man tar i den här och sen drar man där mitten. Och den här ska du liksom skrapa av. Du ska liksom skrapa av överflödet, och det har jag gjort redan. Du ser ut, hela belagret är glansigt och det ska inte komma något liksom överflöde här, för det här ska vara borstat. Och sen har jag skrapat. Ni ska köpa såna här grejer om ni ska hålla på med glid och sånt. Och jag har borste Vauhti jag köpte i Finland, och sen använt lite av SM-vallarna. Jag har testat dem, jag försökte se hur de fungerar nu när det är börjar bli varmare ute och det börjar bli liksom mot vår och så kommer det här nu bli bra att åka. Men jag kommer ha betydligt mycket bättre glid nu när jag har vallat de här. Så att det kommer bli roligare att åka. Här har jag andra skidor, ett par. Här är Tomic. Sen har jag några andra klassiska skidor. Och sådär. Men det blir härligt. Får testa att åka lite skidor. Och det är inte så kallt ute heller. Det är väldigt varmt och det är skönt att komma ut. Så att det är bara att få ut.